as well. It lingers on from where I can tell. I am yours and yours to blame now. Hell's protecting, I want to burn. Sen att jag ska ramla baklänges ut för ett stup ner i vattnet. Det känns lite farväl, broder. So much worse. They can't help me, helpless blue eyes. När ska jag få hoppa från bron? Ja, det händer, det kommer bort. Closing in for one last try. The last breath forcing me to tell lies. Moving closer. Nu börjar det att närma sig slutet. Precis, hur känns det inför näst sista scenen? Inför näst sista? Ja, det är ju den här. Då känns det bra. Ja, hur känns det inför sista scenen? Ja, jag oroar mig. Det ska nog vara bra. Ska vi se. Om jag harar ur när man står där. Men vad är det för jävla... Vad är det som låter? Knä och sånt. Jag får inte fast... Jag får ingen skärpa, va? Ja, känns det bra då inför hoppet? Ja, det kommer att gå bra här för det. Så att det är inte så mycket så här flyttimmer och stenar där, så att det ska nog gå bra att landa mellan dem här. Perfekt.